Hakuna Matata. And here, a wimbawe. Jaha, du ville ha en till a wimbawe. Jag tror det var dags för in. Nej, nu bara a wimbawe. Lion sleeps tonight. Jag hör inte på mig, jag sa på! Awee! Man of my joke. Det är samma sak som den där, ja, maybe I should stop. Okej, kör på. Oh jävlar! Det där var bara pure reflexes. Shit! Det är samma sak som intro-sången. Nej! I'm alive you! Nej! En helt annan femma, det är jävlar. Best save round ever. Om man dör! Oh, oh my god. Jag ser du bara står runt. Nej! Oh shit, en på garagetaket. Fan! Two offers. Precis, jag sitter och laddar om! I know that feel too well. Och det liksom bara kommer den där bara PÖNRIKTIG! Det är liksom bara, fuck you man. Ja, de är ute. Jag bränner T-röd. Jag dricker T-röd. Bomben ligger ju på gården. Jag smokar. Men för fan, jag vill ju ta honom! Vad i helvete? Du fuskbygge. Han är min nu. Han är min nu. Ja, jag fick den sista i alla fall. Det blir jobbigt när ryssen får bomben. What's going on, guys? Hashtag fanatic, take 9-tåg. Hashtag mig. Hashtag skjuter ryssar. Ja, men var inte så hela mot bot, Albert. För helvete. Vänta bomben. Jag är på väg. Måste ju snabba på dig. Men för fan så jävla otålig. Whoa, stop shooting Alexander, bro. Oh no, you're not Alexander, you're the Punisher. What? Do you not understand Swedish? What? It's risky to rock around, this right on time, it's risky. Sit on my face. Come on, sit on my face. No. I don't sit on your face. Alltså vad är det med alla dessa jävla svenska? Jag blir så jävla trött. I sit on your face. Jävla svenska. Glad det ligger bara slipper ditt ansikte där. Jag var svenskar i fan vad många svenska. Jag vet inte vad jag ska göra så många svenska. Det jävla helvete. You like this knife? That's not det är som att vi är de nya ryssarna. Sit on my face. Okej, håll bara käften. What? Jabain, dick. Oh yes, jump on my face. Håll käften, Elias! Elias, för fan! Det var verkligen så. You're making a fool out of that. Håll käften, Elias! I'll go ramp. Wanna sit on my face? On ramp. I go heaven. Half face, speed, 50. Lekak aimar åt fel jävla håll. Det är sin toxic. Om han missar nu. You got this, Lekak. If you ain't got this, I'm gonna be so pissed. Just hold this angle. Oh! Oh! Jag vet inte ens vad det där är, if that's a battle cry or something. Det går så jävla dåligt för mig, jag har en kille henne. I love that guy and it's woho! Thank you, Seven. Is he smoke diffusing? He's smoke diffusing. Oh, no, heaven. Heaven. Denied. Try to smoke, the fuse is real. Han fick inte ens bomben i röken.
Jag släpps här vid Squeaky. Ja, nu har vi ingen på jord. Nu har vi tre, Fibbe. Men varför sitter ni här? Vi vänder var jag sitter. Ah, oh, what a good camping spot. Ja, oh, jag kollar Secret. Ja, oh, kolla Secret. Skjuter från main, gör de. Jag har släppt här. Jävlar, du skulle ha sett det där. Det där var fan snyggt, förutom att jag, oj. Vi har en vid garage. Nej, jag tar honom. Pinsamt. Så jävla oprofessionellt. Även. Ja, jävlar. You got fucked up! Men okej, okay, jag, men god damn it. Jag hatar de där flashesen. Det är liksom bara, oh, jag kastar rök rakt i ansiktet på honom! Och han tog mig! Jag orsakar två damage på med rökgranaten rakt i fäktet! Jag bombar upp. Oh, fan vad shit, jag har bomben. Ja, jag vet. Jag var inte medveten om det, jag tror att du och jag pushade. Oh shit, Miley Sands, you got rooked! Ja, men det är headshot. Jag steps bakom. Ja, det är jag. Ja, men det är jag steps bakom. Nej, men det är jag. Nu har jag folk i stringer. Nej, men det är jag. Ja, det är du överallt. Var det du som hade sönder vänten också? Ja, det är jag. Kommer fan få hemorrojder av det här. Shit, de skjuter överallt nu. Secret. Han pickar ut dörren nu. It's down on B, Flamingo. Go down B. B, this is A. Go down the ladder. And you too, Grovecraft. Go down B.